Bilder från idrottens stora ögonblick. Från olympiska arenor och svenska mästerskap. Lugn, det kommer strax. Tillåt oss att börja på något helt annat sätt i år. Med någonting som ännu inte är så omtalat eller omskrivet. Som inte jagar stora segrar och rekord. Men som finns där och som fyller ut idrottens hela vardag med charm och liv och lust. Dagens ungdom eller morgondagens medaljörer, välj vad ni vill. Anser ni inte att dessa pojkar och flickor är värda en tanke? Till och med ett så gediget idrottsår som detta olympiska. Vi befinner oss i Jutarum på västkusten nära Halmstad. Det är lägerliv för hela slanten. Och hade landshövdingen och distriktsförbundets ordförande haft fotbollsskorna med sig så tror jag minsann att de hade stannat hela veckan, för så trevligt var det. Runt om i landet anordnas årligen ett 50-tal sådana här läger för sammanlagt omkring 5000 pojkar och flickor. I det här fallet stod Hallands idrottsförbund som arrangör tillsammans med specialdistriktsförbunden för cykel, fotboll, fri idrott, gymnastik, orientering och simning. Det var dessa idrotter de 130 deltagarna hade att välja emellan. Lägerveckornas mening är att ge löftesrik idrottsungdom vägledning av skickliga instruktörer. Det blir en första både lekfull och allvarligt menad kontakt med idrott på ett något högre plan än hemma på den egna gräsmattan. En annan viktig faktor är den personliga skolningen i stil och uppträdande gentemot kamrater och ledare. Eller som lägerchefen Sune Pettersson formulerade det: försök att förbättra dina personliga rekord i den viktigaste av grenar, kamratskapet. Det har du nytta och glädje av hela livet. För 5000 ungdomar från hela landet blev lägerdagarna årets idrottsupplevelse. Men det fanns förstås andra. Innsbruck Seefeld i januari. De 9:e olympiska vinterspelen hade samlat världseliten i Tyrolen, och i den hårda finsk-norska striden om guldmedaljen i Lilla Backen så vann unge Veikko Kankkonen från Lahtis över Toralf Engan från Trondheim. Kurt Elimäe var sjua och det var en fin svensk utdelning. Enligt tipsen skulle Finland ha en chans mot Sovjet i damernas stafett. Men här tänkte de svenska flickorna annorlunda och de till och med attackerade ryskorna. Barbro Martinsson kom bara 36 sekunder efter Kolchina på första sträckan. Och Britt Strandberg förlorade inte just mer på den andra. Den sista växlingen mellan Mekshilo och Bojarskic kunde ske utan påträngande uppvaktning. Men Britt och Toini var på andra platsen utan att vara hotade. Så fru Gustafsson kunde gott skänka fotografen ett silverleende när hon passerade honom ute på spåret. Med stafettsegen tog Bojarskic sitt tredje guld och blev därigenom vinterspelens skiddrottning. Att vår silvermedalj var en glädjekälla, ja, det förstår ni om ni tittar på lagledare Lövdin på högerflanken på den här bilden. ...36 kilometer har gått av det olympiska femmilsloppet och Assar Rönnlund börjar känna vittringen av en medalj. Store Grönningen från Norge och lille Janne Stefansson från Säfeln tillhörde förgrundsfigurerna i loppet, som länge föreföll att bli en seger för den starke finländske olympiavinnaren i Spoh Valley. Ni minns Kalevi Hämäläinen. 14 kilometer från mål ledde han med 20 sekunder före Sixten Järnberg som startade 3 minuter senare. Hämäläinen var trött, men inte Sixten. Den stridsglade olympiaveteranen från Limedsforsen började nu gå på toppvarv.
Efter nya 4 kilometer var finnen upphunnen. Samma öde drabbade tidigare under loppet landsmannen och dubbla guldmedaljören Eero Mäntyranta. Istället räddade Tiainen genom en fin spurt en bronsmedalj till Finland. Och som tia i sitt enda olympiska lopp placerade sig Melker Risberg från Hammerdal. Assa Rönnlunds storartade finish blev belönad med en silvermedalj precis som i världsmästerskapen för 2 år sedan. Och mycket nära brons var Janne Stefansson. Det hängde på sekunder. Sixten Jernberg ville vinna 5 milen och han gjorde det. Han är därmed den enda längdlöparen i världen som har vunnit denna olympiska distans 2 gånger. För detta och för allt annat han gjort under sina år i spåret är han värd beundran och ett ärligt tack. I stora backen fick Norge sitt olympiska guld. Här svävar Toralf Engan ut mot sin mästartitel i Berg-Iselbacken. Nu var det Kankonens tur att bli tvåa och av svenskarna visade Kjell Sjöberg internationell styrka. En fullträff i sista hoppet gav honom 5:e platsen bland världens bästa hoppare. Och nu raskt in i den olympiska dramatiken. Finsk ledning i herrarnas stafett. Sveriges Kalle-Åke Asp har halkat efter en bit och ger Jernberg startorder med 3 lag före i spåret. Sixten kör alltså 2:a sträckan och kanske är han lite stel efter sin 5-milsseger. Snart tar Sovjet täten genom Vaganov och före Norges Steine Eidet. Sixten växlar över till Janne. Sverige ligger på 4:e plats fortfarande när 3:e sträckan börjar. 1/2 minut skiljer till ledande Sovjet. Spänningen ökar. Det här är en nyckelsträcka. Norrmannen Östby skymtar där framme, men Janne når honom inte. Löparna är kolossalt jämna. Istället får Stefansson sällskap av finnen Laurila. Sovjet håller täten ännu i början av 3:a sträckan. Pavel Kolchin är ryssarnas slutman och han har 10 sekunders försprång före Norges Grönningen. Sverige och Finland växlar praktiskt taget lika. Assar mot Mäntyranta i slutkamp. Svensken drar upp tempot. Kolchin i sin tur jagas av Grönningen. Och snart är de två förenade. Men bakom dem i spåret minskar det svensk-finska paret avståndet och när 4 kilometer är kvar är hela kvartetten samlad. Nu är det laddat för tidernas kamp. Kilometern före mål sätter Assar plötsligt in stöten. Han sliter åt sig ett försprång på 1 meter och i en ursinnig spurt åker han ifrån sina konkurrenter som inte har några vapen att svara med längre. En lycklig segrare går i mål. Efter Johnny Nilssons respektlösa sätt att umgås med världseliten i skridsko i Karuizawa förra vintern var det nog ganska många som hade väntat sig en ny Värmlandsvals på Innsbrucks olympiska is. Men det satt långt inne den här gången. Tidigt på morgonen gör Johnny sitt slutvarv på 10 000 meter skridskons sista gren. I ensamt majestät seglar världsmästaren fram över banan. Han har presterat ett jämnt och bra lopp, men ska det räcka? Hans konkurrenter har ännu chansen att ge sina svar. Men när aftonen kommer är det äntligen klart. Johnny har tagit revansch och vunnit guld på nytt. Den svenska skridskons ära var räddad. I Malmö firades under året 50-årsminnet av Baltiska spelen med en rad fina evenemang, bland annat SM i fri idrott. Bland topparna där var hinderloppet med Bengt Persson från Umeå och den envise gotlänningen Lars-Erik Gustafsson Mälarhöjden. Det var västerbottningen som bestämde tempot under hela loppet som såg ut att bli en lätt seger för honom. Men vanan trogen kom Gustafsson på 3:a varvet med en kanonspurt som sånär hade lyckats överrumpla Bengt. Häck 80 meter för damer. Den kvicka och spänstiga bråsflickan Ulla Wislander tar sin 3:e SM-titel för året och vinner före MAIs Gunilla Karlmark. Sen blev det Tokyo för Ulla-Britt, men det är liksom ett annat kapitel. En annan duktig idrottsflicka är Gunilla Sederström MAI som vann längdhoppet med 5:78. Ja, så säger jag bara. Stickan Pettersson.
I månadsskiftet juli-augusti gick SM-simningarna i Gustavsviksbadet i Örebro och bland huvudnumren där var förstås 100 meter frisim för damer. I finalfältet ser ni från andra banan Ingrid Gustafsson Luleå, Agneta Thunell Neptun, Ann-Charlotte Lilja Najaden, Ann-Kristin Hagberg Neptun, Ulla Gevert Västerås, Lotten Andersson Timrå, Inger Thorngren Uppsala och längst bort Majvor Velander Neptun Stockholm. Medelåldern är 16 år och en sensation ligger på lut. Favorit är förstås femte banans Ann-Kristin, men på båda sidor om sig har hon konkurrenter som vill något annat. Kampen är hård och oviss ända till kaklet. Men dit når Ann-Charlotte Lilja på fjärde banan till stor överraskning först. En halv sekund före Ulla Gevert som i sin tur också slår favoriten Hagberg med en tiondel. Men till Tokyo kom Ann-Kristin igen och visade sin internationella styrka. Och då hade hon glömt att hon inte fick den finaste SM-plaketten som här överlämnas till Ann-Charlotte av landshövding Walter Åhman. För en av årets starkaste simprestationer svarade simhopparen Göran Lundqvist. I olympiska spelens svikthoppsfinal blev han femma, bland annat med det här hoppet. 2,5 volt bakåt grupperat. Sommaren 1964. Ja, det var då som det mesta kretsade kring Båstad och Davis Cup. I Europafinalen möttes Sverige och Frankrike. Här är första matchen mellan Janne och Pierre Barthez. En hård duell som sträckte sig över 4 timmar inklusive avbrytande störtskurar. Barthez vann första set med 8-6, men sen kom Janne. 6-1, 6-3. I fjärde set satte svensken punkt med 7-5 och det gjorde han med en härlig stoppboll just när en ny störtskur laddade ur över Hallandsåsen. Mot Europa-tvåan Pierre Darmon ställdes Uffe Schmidt i den andra singelmatchen. Favorit var fransmannen, bättre matchtränad som han var, dessutom rörligare och hårdare. Men Schmidt slog ifrån sig med underbar rutin, tog första set med 9-7 och andra med 8-6. Ännu i mitten av tredje set hade svensken segern inom räckhåll, men ett par fenomenala franska passeringar vände på matchen och de tre sista seten gick till Darmon. 6-4, 6-4, 6-1. Men det kan gärna sägas att med en liten gnutta tur hade ställningen här kunnat vara 2-0 till Sverige. Nu kvitterade istället motståndarna till 1-1. I dubbelmatchen gjorde Sverige 2-1 och den tredje singeln mellan Jan-Erik Lundqvist och Darmon skulle bli avgörande för en ruskigt spännande Europafinal. Den mörke Darmon började matchen med att helt enkelt spela ut Lundqvist som förlorade sin första serv och sen setet med 6-3. Denna dystra start framkallade nära nog nervsammanbrott bland publiken på läktarna och runt tv-apparaterna i landet. Efter att ha legat under med 3-0 och 5-3 i andra set kom Jan-Erik äntligen igång. Som genom ett trollslag vände han matchen till sin fördel. Han vann andra med 7-5 och tredje med 6-4. Efter pausen kom han in och sopade banan med fransmannen. På 14 minuter gjorde svensken 6-1 i avgörande set och därmed hade Sverige för sjätte gången vunnit Europazonen av Davis Cup. Efter att ha slagit Frankrike och sedan vunnit interzonfinalen mot Filippinerna var det i slutet av augusti dags för den andra interzonfinalen, den mot Australien. Här ställdes vår tennispar öga mot öga med världens skickligaste spelare. För Janne hette första uppgiften Wimbledon-seglaren Roy Emerson. Vi fick uppleva en fantastisk upptakt. Janne spelade lysande tennis. Han lyckades med nästan allt. Den mörkhårige sammanbitne nybyggarsonen från Queensland fick sina cirklar rubbade. På kort tid hade svensken tagit ledningen med 2-0. Med ett fenomenalt register hade han spelat ut sin berömde motståndare.
Men Janne orkade inte hålla den oerhörda koncentrationen. Snart började matchen väga över i Emersons fördel. Han utjämnade och sista set skulle avgöra. Där bröt Janne igenom Emersons serv och ledde med 4-2. Han ledde med 5-2. Ett under var på väg. Men på nytt kom Emerson tillbaka. Och han vann obevekligt det avgörande setet. Och Australien matchen med 5-0. En månad senare tog Australien tillbaka Davis Cup från Amerika. Den åttonde årgången av världsmästerskapen i casting genomfördes i Stockholm på höstkanten med deltagare från 12 europeiska nationer plus USA. Det var sammanlagt 99 deltagare, därav 8 professionella. Ingen av dessa lyckades dock överträffa amatörerna. I den senare kategorin fanns Rune Fredriksson från Göteborg. Han blev tävlingarnas främste deltagare. Fredriksson vann allroundmästerskapet och han segrade i 3 av VM-grenarna. Och för att ytterligare understryka sin överlägsenhet i denna unga och svåra sport satte han 2 nya världsrekord. Det här är Janne Poäng, en 23-årig Stockholmspojke som förstås heter Jan Poäng-Jan. Han är den främste i vår yngsta skyttegeneration. När fotografen smög sig på honom vid det här tillfället var han just i färd med att sätta ett nytt svenskt rekord med frigevär. Det var på Stora Skoggan utanför Stockholm i mitten av september och resultatet blev 1147 poäng, 14 bättre än Kurt Johanssons notering. I liggande tangerade för övrigt Janne världsrekordet med 397 poäng. Inom skyttekretsar ser man i Janne Poäng-Jan en ny världsmästare och det kan ju inte vara så svårt att räkna ut när man ser en sån här träffbild. I Baltiska spelen i Malmö hade brottarna stora tävlingar som var avgörande för uttagningen till olympiska spelen. Där såg man Pelle Svensson från Sundsvall, den 22-årige studenten som oerhört intensivt gått in för en olympisk start. Genom att bli baltisk mästare övertygade han brottningsledningen om att han var mogen för Tokyo och där fortsatte framgångarna. I lätt tungvikt hängde han med ända in i striden om de finaste medaljerna. Och när allt var över stod Pelle Svensson där med en skinande blank silvermedalj omkring sin breda hals. Därmed bevisande att svensk brottning ännu lever internationellt. En annan kämpe som stod pall på den olympiska arenan var Bertil Totta Nyström. Här möter han Todorov från Bulgarien som var en av de stora medaljkandidaterna. Matchen var inte särskilt händelserik, men det berodde mera på dess taktiska betydelse än motvilja att göra rätt för sig. Totta hade länge chansen till en silvermedalj. Ja, man spekulerade ett tag även i guld. Men till slut blev det så att skåningen hamnade på bronsplats. En ny fin merit till de strålande insatser han gjorde i tidigare VM. Den raske gångaren på träningstur i den olympiska byn i Tokyo är Ingvar Pettersson från Rådmansö och Bandhagen. På honom ankom det att fullfölja den linje som gångförbundets ordförande Erik Lindé utstakat. Minst en svensk gångmedalj i varje olympiad. Med säker blick för det taktiska tog Ingvar en tredje plats efter italienaren Pamik och engelsmannen Nihil. Låt oss fortsätta paraden av olympiska Petterssöner. Nu är ämnet cykel med Fåglumbröderna och norrlänningen Hamrin som efter full karriär på Hachioyis lagtempobana över dryga 10 mil kunde kliva upp på prispallens plattform för bronsmedaljörer. Sverige har inte haft någon olympisk framgång på cykel sedan 1932. Desto roligare kändes det nu när denna kvartett i strid med Holland och Italien slog sådana hejare som ryssar och fransmän. Och varför inte en ny upplaga Pettersson? Nu är förnamnet Pelle och branschen är segling, närmare bestämt starbåtsklassen. Pelle Pettersson är en 32-årig stockholmare som fått sin sjömansutbildning i Göteborg. Därifrån kommer också hans gast Holger Sundström. Det var med andra ord en salt besättning i farkosten Humbug under fejderna på Enoshimas olympiska vatten. Pelle presterade en utomordentligt jämn insats under de 7 tävlingsdagarna. Efter femte seglingen låg han tvåa, efter den sista och sjunde hade han en bronsplats. Han fick stryka på foten endast för Bahamas och Amerikas starar.
Sverige håller fortfarande en stormaktsställning i segling. Åldermannen, men fortfarande en av världens skickligaste, är Lasse Törn. Med rush 7 blev det silver i Japan. Den spänstige och ungdomlige skepparen är drygt 60 år gammal. Och om sin insats sa han så här: det var svårare nu att bli silvermedaljör här än att vinna guld i Melbourne. I de 18:e olympiska sommarspelens 11:e timme gick också den svenska flaggan i topp i Japan. Kanotisterna Sven-Olof Sjödelius och Gunnar Utterberg sätter in spurten med 600 meter. De får övertaget och håller det fram till mål och guld. Det var andra gången som Sjödelius som första man klöv en olympisk mållinje. I Rom satt han med Gert Fredriksson i guldkanoten. Det svenska paret vann knappt men säkert över Holland och Tyskland. Och vid prisutdelningen var det Bo Ekelund som hade nöjet att få bjuda på guld. När Gert Fredriksson abdikerade som världens kanotkung efter 4 framgångsrika olympiska spel fanns det ingen given tronföljare i vårt land. En av dem som kanotförbundet satsade hårt och energiskt på var Rolf Pettersson, en 20-åring från Halmstad med ovanliga anlag för sporten. Under försökstävlingarna i OS behövde han inte anstränga sig allt för hårt för att gå vidare. Han lyckades med sin plan att så länge som möjligt kamouflera sin styrka. Den fick sin utlösning i den olympiska finalen där kampen stod mellan honom och ungraren Hesch. För landsmännen på stranden var denna slutspurt olidligt spännande. Trots en intensiv finish lyckades inte Hesch nå fram till mållinjen förrän Rolf redan hade skurit den med sin snäckra farkost. Tänka sig, en guldmedalj i den första olympiska starten. Det liknar inte lite Gert Fredriksson. Det var en stor dag för Sverige. Denna kanotisternas finaldag vid den sköna Lake Sagami. Så ska vi sätta punkt för i år. Och vi ska låta Kurre Hamrin göra det i Berlins Olympiastadion. Var inte det en sån där grej som grabbarna drömde om när de lirade boll på Jutarumlägret i Halland?